Dream Daddy. Hallå, hallå, nu spelar vi Dream Daddy. Vi är fortfarande på vår andra dejt med Damien. Ja, så ja. Mysigt för oss. Ja, mysigt. Ja. Sett skräckfilm och nu är vi på picknick. Mm. Men plötsligt så märker vi att vi inte är ensamma. Ute i distansen så ser vi en skuggfigur bland träden. Vad är det? Jag är inte säker. Den ser oss. Jag är paralyserad av rädsla. Och den börjar springa mot oss ganska sakta. Dens figur börjar ta mer av en djurform. Lite så här vilt. Jag tittar på Damien för att få hjälp. Men han är precis lika rädd och transfixerad som jag. Jag vill skrika, men jag kan inte. Det kommer närmare. Ja, ah, det rör sig snabbare. Det är en hund. Oh, den kommer till slut ut i ljuset. Den gulligaste lilla dumma Boston-terriern som jag någonsin sett. Som springer fram till oss. Och den drar sin ägare efter sig. Hunden går över till Damien och luktar på hans händer. Damien ser jätteglad ut. Han klappar glatt hunden. Mm. Vilken vacker hund. Hallå? Vi tittar båda upp. Och vi förväntar oss inte att se. Tack. Nämen. Robert, vad gör du här ute på en så här trevlig kväll? Jag letar efter kryptider. What? Va? Jag visste inte att du hade en hund. Det är inte min hund. Jag hittade den när hon sprang runt här på gatan och jag tog på henne ett koppel bara och... Ja, nu går vi runt här på kyrkogården tillsammans. Mm. Ja, leta kryptider. Damien och jag tittar på varandra. Mm. Får jag ge en god bit? Ja, visst. Jag skulle inte ge henne någon ost dock. Jag oroade inte. Damien... gräver djupt i sin kappa och tar fram en liten hundgodis. Undrar vad mer han har i den där kappan. Hunden äter upp godiset och viftar jättesnabbt på sin svans. Och Damien fortsätter att klappa på den. Mm. Ja, tack. Ja, det var min absoluta tillfredsställelse att få ge den där godbiten. Damien skakar hundens hand. Ja, det var trevligt att träffa dig, min kompis. Må våra vägar krossas igen. Robert och hans hund försvinner bort. Och Damien stirrar efter dem. Nej, jag visste inte att du tyckte om hundar. Oh, viktorianer älskade hundar. De flesta viktorianska kvinnorna som hade en känsla för mode, de hade alltid med sig en liten hund som en terrier eller en malteser. Jag tycker stora hundar är fina också. Mm, mannen. Hundar är coola. Jag tror att vi har haft tillräckligt mycket excitement för ikväll. Vad säger som att vi går hem nu? Absolut. Damien hoppar till sina fötter och ger mig en hand. Jag tar den gladeligen. Som att mina knän inte riktigt är vad de brukar vara. Han packar ihop sin lilla picknickkorg och så går vi ut ur kyrkogården. Medan vi börjar gå hem så tar jag en sista titt på kyrkogården. Det är ganska fin ändå. Precis som en riktig gentleman så går Damien fram till min dörr. Ja, tack så mycket, så väldigt mycket för din sällskap. Ikväll. Damien, alltså det var mitt pleasure. Dreamy, om du tillåter mig så skulle det ge mig en stor glädje att få ge dig en token av min uppmärksamhet. Jag menar... uppskattning. Damien grabbar tag inuti sin klok och tar ut ett litet monogrammerat nästuk som han trycker mot min hand.
Wow, tack Damien. I will use... nedersta kanske? Jag skulle nog ta den första. Ja, okej. Okay. Oh, bra val, Aubergine! En nobel anledning till att använda den. Mm-hmm. Damien... Jag tar lite på sin fot. Jag ville bara säga att det är ovanligt att hitta någon som du. Någon som är öppen för mina egendomligheter. Det är trevligt att känna sig uppskattad. Tack. Damien ger mig min hand en snabb kram. Damien rådnar. Och så drar han tillbaka sin hand snabbt. Jag måste gå nu. Godnatt. Innan jag hinner säga någonting så är han borta. Jag öppnar dörren och går insidan. Gå in till insidan. Gå inomhus. Som en virvelvind. Amanda springer från fönstret och ploppar ner på soffan. Och försöker se nonchalant ut. Hallå pappa! Vad är det som händer? Tittar du på mig från fönstret? Nej, jag bara... Ja, okej. Ja, det gjorde jag. Men hur var filmen då? Det var mycket vampyrboobies. Boobies. Jag sa ju det. Men det verkar som att Damien är rä. Vänta lite. Amanda behöver inte veta det. Det är någonting mellan mig och Damien. Väldigt cool. Ja, han var cool. Det är läskigt cool. Haha, nice save. Visste du att gravplatser brukade vara ställen där folk hade fest på? Vänta, det var nog inte så det var. Wow, ja det är ju faktiskt ganska punk. Också, och vi såg en hund faktiskt. Vi trodde att det var en varulv för en sekund, men det var faktiskt en hund. Hur kan du vara så säker på att det inte var en varulv? Hur kan du vara så säker på att jag inte är en varulv? Mm-hmm. Och hur kan jag vara säker på att du inte är en varulv? Mm-hmm. Mm. Amandas ögsmalnar. Ögonsmalnar. Jag litar inte på dig. Inte jag heller, dig. Vi tittar länge på varandra. I alla fall. Jag tänkte gå och lägga mig. Stanna inte uppe för sent, eller hur? Ja, jag ska försöka att inte yla mot månen efter midnatt. Date complete! Hurra! Och nu ska vi se om han säger någonting. Det beror på hur bra poäng vi får i och för sig, men... That was a phenomenal date. En fenomenal date, sa han. Det kanske leder någonting någonstans, någon vart menar jag. någon vart, vem vet. Vi fortsätter väl. Carry on. Nej, det har varit en lång dag. Jag är redo för att gå och lägga mig. Och jag tar lite glass ifrån kylskåpet. Jag släcker ner ljuset. Och så går jag till mitt rum. Jag undrar om Amanda fortfarande är vaken. Hon behöver sova, den ungen. Jag går förbi hennes rum. Och då hör jag ett tyst ljud. Jag kan inte riktigt höra vad det är. Jag går lite närmare. Gråter. Jag knackar lite försiktigt på dörren. Amanda. Hon slutar gråta. Inte just nu. Hennes röst låter ansträngd. Hon snyftar. Jag måste se till så att hon är okej. Jag öppnar dörren. I böket kan jag se Amanda. Som ligger på sin säng. Hon kramar sina knä. Är du okej? Jag vill inte prata om det. Nej. Då lämnar vi henne ensam. Då får hon prata om det när hon vill prata om det. Okej. Okej. Du får prata om det när du vill. Jag går sakta ut ur rummet och så stänger jag dörren bakom mig. Och så börjar hon gråta igen. Oj, Amaya. Jag undrar vad som gjorde henne så upprörd. Hon verkar helt normal innan. Jag känner mig jättehemsk och bara lämna den och gråta. Men jag känner som att om jag gjorde något annat så skulle hon bli ännu mer upprörd.
Jag undrar. Jag börjar tänka på allt hemskt som skulle kunna hända henne. Jag undrar vad det är som hon dealar med just nu. Oj, jag mig. Och jag undrar hur jag ska kunna göra henne glad och säker igen. Det är jättesvårt att somna, men jag lyckas. Men jag tänker på Amanda hela tiden. Efter en lång natt med väldigt lite sömn så rullar jag ur sängen och gör mig själv en stor kopp kaffe. Amanda skulle borde vara i skolan snart. Hon kanske inte vill prata om vad som gör henne upprörd. Mm. 10 minuter senare, tio minuter före hon ska åka, så kommer hon ut i sitt rum och springer snabbt fram till frysen. God morgon, Amanda. Morgon. Hon slänger in en frysen våffla i brödrosten och slänger hon i frysen våffla. Och så slänger hon igen. Frysar den. Hon tittar inte på mig. Oja meja. Är det något stort som händer i skolan idag? Nej. Okej. Vill du åka med mig till skolan idag? Nej. Vill du ha kaffe? Amanda tar toasten och trycker upp den inte alls varma våfflan. Vart trycker hon upp den? Ur toasten så att den inte ser. Hon trycker upp den. Jag måste gå. Amanda går iväg med sin väska. Nej! Oj! Oj! Åh nej, jag har inte sett den nu vara så här jättelänge. Jättelänge. Det brukar inte vara så länge, men det gör alltid jätteont. Jag hoppas det går över att det blir normalt snart. Jag sätter mig vid kökets bord och tittar på en bild av Amanda och mig som hänger på väggen. Jag lägger nu med en hårdgissing. Åker hem. Hon åker en cykel. Hennes ansikte är en blandning mellan excitement och glädje. Och lite rädsla. Jag minns hur besviken hon var. Ren rädsla såg jag bara. Åh gud. Jag ska inte börja skratta. Jag fortsätter, vi kan bli färdiga med det. Varje gång hon skulle ramla av. Varje gång. Varje gång som hon ramlade av och skrapade sina knän så skulle hon gå upp igen och testa igen. Jag var tvungen att stoppa henne för hon blödde överallt. Och då började hon gråta för att hon tyckte inte hon behöver bandage och sånt. Men hon ville bara fortsätta försöka. Och när jag ställde undan cykeln så stod hon i mitten av gatan och skrek. Och då tog jag henne till glass istället. Och då var det som att inget hade hänt. Och efter att ha tänkt på det lite så bestämde jag mig. Jag bestämde mig för att om jag tvingar henne att prata om det så kommer det bara bli värre. Men jag hade en idé. Jag börjar rota runt efter ingredienserna. Jag hör Amanda gå in genom dörren. Och istället för att gå till köket som man brukar göra så går hon till sitt rum. Hon försöker undvika mig. Hej, pumpa! Vad? Vill du komma ut för en sekund? Det är en stunds tystnad. Okej. Jag ville säga förlåt för igår natt. Jag var bara så rädd att du hade hänt något. Och jag tänker att ibland vet man kanske inte om något är fel. Och så är jag rädd att jag tänker på att jag inte kan göra något av om det. Så jag bara, vad det än är, så du behöver inte berätta för mig om du inte vill. Men det är bara det du ska veta, att din pappa har alltid din sida och han vill att du ska vara glad.
på nu. Du vet att jag inte är så bra på det här med ord. Jag hoppas att vi skulle kunna prata ett språk som vi båda förstår. Jag tar ut en kaka ur kylen och ställer den på bordet. Hoppas att frostingen har satt sig. Tata! Pappa? Det tog mig jättelång tid för jag hade nästan ingen röd frosting. Och så... Den tog slut någonstans när jag skrev säd och så var jag tvungen att starta över igen. Åh, gumpappa. Den är vacker. Ja, det är Jakob. Amanda ger mig en stor kram. Jag hämtar lite tallrikar och skedar och så ställer vi oss och börjar äta. Ja, men okej, det här är helt dumt alltså. Vad är det? Den här hela grejen. Och jag vet att jag har varit konstig på senaste tiden. Men det är bara det att... Ja, jag vet inte ens hur jag ska förklara det. Det känns som att jag behöver göra typ ett diagram eller något. För att du ska förstå. Mm-hmm. Jag lyssnar. Vill du att jag ska ta noter? Mm. Ja, jag antar att jag ska börja från början. Så du vet hur Emma är. Hon ska ju börja på den där fina konstskolan i Kalifornien. Mm-hmm. Emma är... oj, det var hon som spydde. The best friend, va? Ja, för det här var väl Amanda Panda. Mm. Yeah. Ja, du hade rätt. Wow, jag är stolt över dig. Ja, i alla fall. Ända sedan hon har fått, sedan hon fick sitt antagningsbrev så känner jag som att hon håller på att glida ifrån mig, vet du. Och hon har spenderat mycket mer tid med Grace och Emma P. Och jag tänkte bara att det var bara något jag inbillar mig. Men sen så fick jag reda på från Rosie M att båda Emmorna, Grace och Noah, åkte på en fest hos Mackenzie's F's på samma kväll som de satt med. Att de var upptagna med att plugga för matteprovet. Oj då. Så ja, en annan viktig information. Det är ju att, ja det här är ju pinsamt, men jag har en liten fräskning från Nora och det är ju en grej. Oj, Maja, oj, Maja. Jag hade ingen aning och jag visste inte, absolut inte okej. Okay. Ja, du ljuger dåligt då. Du med. Ja, jag lärde mig från den värsta så. Oh no. Ja, i alla fall. Så den enda person som jag berättade om den här crushen till, det var MR. Och hon lovade att hon inte skulle säga till någon. Och jag konfronterade dem inte om den här partygrejen. För jag tänkte att ja, men det är dumt att starta ett drama. Mm. Så jag fortsatte bara vara tyst och fortsatte som vanligt. Mm. Amanda suckar. Och sen en dag så bjöd jag in allihopa till att åka och äta nachos på köpcentret. Och efter att de inte hade textat mig tillbaka på typ 2 timmar. Även fast ingen av dem någonsin lägger undan deras mobiler för mer än en minut typ. Mm. Så säger de alla att de är upptagna samtidigt. Fy vad rövigt. Mm. Så då säger jag till dem, jag bryr inte ens. Jag kommer gå och äta nachos hemma istället. Mm. Men vi hade ju inga chips och jag ville verkligen, verkligen ha nachos. Hashtag relate. Mm-hmm. Mm-hmm. Förstår, förstår. Så jag åkte ner till shoppingcentret ändå. Mm. Och jag åkte till food courten. Mm. Och vem tror ni att jag ser där? Ja, det var Grace, Emma P, Emma R och Noah. De hänger tillsammans och äter nachos utan mig. Ja, fy fan vad elakt. Va? Ja, det kommer bli bättre. Jag står vid rulltrapporna och tittar på dem. Och inser att Noah har sin arm runt MR. Och det är ju ganska konstigt, eller hur? Mm. Och sen kysser de varandra. Nej. Jo, jag vet. Så jag stormar över dit och bara, hallå! Och Grace, hon tappar en nacho på hennes kjol. För ja, det är klart att hon gör det. Och Emma är, hon bara glor på mig. Grace, Grace. Jag kommer inte på någonting, jag har ingen aning om vem människan är. Grace är
gossipy. Ja, ah, jag vet, jag vet, jag vet. Word sista. Ja, Grace är den som ingen egentligen gillar. Eller ja, det är väl jag nu då. Men i alla fall, ingen säger någonting och jag bara, ni suger verkligen. Mm. Och jag inser att det kanske inte är det mest eleganta man kan säga. Men jag var väldigt arg och väldigt skamsen liksom. Mm. Och jag ville bara därifrån. Mm. Så jag gick därifrån. Utan nachos. Kan jag ju tillägga. Mm. Det är bara, la ju till elände på den här skitdagen. Och så började jag skriva ett jättelångt meddelande till gruppchatten. Om, och fråga liksom varför de har behandlat mig så här. Och jag skrev en annan till MR. Och frågade liksom hur länge har den här Noah-grejen hållit på. Och förlåt, det är ganska mycket. Hänger du med eller? Ja, gud ja. Ja, jag undrar vad hon sa. Ja, okej. Hör nu på det här. MR säger, vet du vad? Låt mig läsa upp det här till dig. Oh, Amanda tar fram sin telefon och börjar läsa ord för ord. En lång textrad. Kan du tro på det eller? I cannot believe that. Eller? Ja. Ja. Oh, jag bryr mig så mycket om Amandas sociala liv och hennes mentala välmående. Jaha. Jaha. Skulle... Fan. Men mannen, jag förstår inte vad hon pratar om. Det är förbi mig. Vi förstår absolut vad hon pratar om. Ja, gud ja. For the record, vi förstår. Alla har man varit där. Usch. Men det är så svårt att vara supportive när man inte förstår. De har dejtat i hemlighet i typ månader. Så jag sa till henne att hon har varit en riktigt, riktigt dålig kompis. Hon sa... Ja, men om du tycker att jag är så hemsk och dålig så kan du sluta vara min vän. Och jag sa bara, okej. Och sen lämnade hon mig att hon bara läste. Du svarade inte. Mm. Vänta. Lämnade mig på att läsa, vad är det? Och typ, hon såg mitt meddelande och svarade inte. Mm. Och ja, det vet man ju för att det står ju det. Så ja, det vet ju alla. Jag vet inte vad det betyder. Men jag ska låtsas som att jag vet. Jag förstår. Ja, så under tiden allt det här hände så pratade jag med Emma P om hur arg jag var. För hon är ju ganska resonabel ändå. Och jag håller på att vänta med henne om hur arg jag är på allihopa och saker liksom. Och från ingenstans så sen skriver Noah till mig och bara hur kunde du säga det där om mig? Och jag bara, säger vadå om dig? Och han säger till mig att Emma P har sänt screenshots av allt jag har skrivit till henne i gruppchatten. Oj, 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 oj. Ja, i gruppchatten ju... som de dessutom kickade ut med. Mm, ja, det är ju lesson one A. Skriv aldrig någonting. Nej. Nej, skriv aldrig någonting elakt. Aldrig. Ja, jag förstår mig inte på screenshots. För uppenbarligen är ju Dreamy McNicebot 150 år gammal. Men det låter dåligt. Ja, det är så mycket mer. Men ja, det är ju dumma tonårsgrejer va? Det är ju inte dumt. Gud, vem fan hade inte blivit ledsen för det? Kvitta om man är 15 eller 50. Ja. Mm. Ja, själva grejen är att alla har typ dumpat mig nu. Halva min årskurs hatar mig. Mm. Och så har jag inga vänner. Amanda, jag är så ledsen. Ja, alltså jag kunde ha väntat mig det här från typ vem som helst, men Emma R, hon har varit där sedan pappa dog. Mm. Jag kan inte tro att hon bara skulle hugga mig i ryggen sådär. Mm. Och jag är inte ens speciellt arg att hon dejtar Noah. Jag är bara upprörd över att hon ljög om det. Mm. För så länge. Mm. Amanda stäbbar kakan. Ja, okej. Jag tar tillbaka det.
Jag är ganska arg att hon dejtar Noah faktiskt. Ja, liksom, vad gjorde jag för fel? Varför fick de bestämma sig för att jag inte var cool längre? Ja, du. Varför inte jag tillräckligt? Jag fattar inte. Och hur arg jag än är på allihopa så, så saknar jag dem, pappa. Mm. Ja, det förstår jag. Amanda ser så nedslagen ut. Jag kan nästan inte ta det. Vad skulle jag kunna säga för hjälp? Ja, ja, i alla fall. Det var det. Det är hela sorgliga berättelsen. Tack för att du har lyssnat. Och välkommen tillbaka nästa vecka för nästa spännande avsnitt av det här. Mm. Wow. Jag vet att det är ganska dumt. Det är inte dumt. Nej, men det är en dum grej att bli upprörd över. Det är det absolut inte. Amanda, dina känslor är riktiga och de är rövhattar. Ja, var inte arg på dig själv. Nej. Var arg på dem och sen så ska du vidare till ett fantastiskt universitet och där kommer du träffa riktiga vänner. Mm-hmm. Som inte ja, jag antar det. Möjligt. Ja, jag antar det. Mm. Om du inte förstås är en robot som har låtsats vara mänsklig hela tiden kanske, eller? Pappa, om jag var en robot så skulle jag ha transformerat mig till en monstertruck för länge, länge sedan. Men seriöst, jag förstår att antagligen inte vill ha råd. Men det känns som min plikt som pappi att ge dig lite, lite visdom. Ja, riktiga vänner gör inte så. Mm. Riktiga vänner hade sagt att de dejtade. Mm-hmm. Mm. När du blir äldre så börjar du förstå att den sortens människor som du, vilken sorts människor du vill vara med. Vill du verkligen vara med folk som skulle kunna göra något sånt? Som om det vore riktiga vänner. Det tar ganska mycket jobb för att kunna upprätthålla en meningsfull vänskap. Det tog mig jättelång tid att lista ut det själv. Jag önskar att jag hade förstått det snabbare. Och om den andra personen inte försöker visa hur mycket de bryr sig. Ja, det är inte värt det. Och det är inte liksom värt att vara deras vän då. Jag tänker att det säger mer om hur de är än om hur du är. För du är ju jättefantastisk. Och om de inte kan förstå det så är det ju deras problem faktiskt. Ja, jag ska komma ihåg det. Jag tittar på bordet. Shit, åt vi precis upp hela kakan? Ja, vi åt hela kakan. Whoop. Ja, det var ett bra samtal i alla fall. Amanda går till sitt rum. Men före hon stänger sin dörr så vänder hon sig mot mig. Pappi? Oj, förlåt. Du är alltid välkommen. Jag älskar dig, Amanda. I love you, Dad. Ja, jag älskar dig, jag älskar pappa. Vi slutar väl dagens avsnitt här. Ja, låter bra. Ja, tack så jättemycket för att ni tittat. Tackar, tackar. Mm. Hej då!